Hej och hjärtligt välkomna till kursen Tillämpad webbutveckling. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med mina goda kollegor Patrik Bernhardsson och Jenny Söderberg kommer vi att göra allt vi kan för att du ska få en så bra och lärorik tid som det bara går på kursen. Så i den här kursen, Tillämpad webbutveckling, så så ska ni tillämpa saker och ting. Jag brukar kalla den här kursen lite grann för gesellprovet När man har gått en utbildning som ni har gått. Ni ska inte bara tillämpa, den heter ju tillämpad webbutveckling, men ni ska inte bara tillämpa saker som ni redan vet. Det är ju en kurs och vi ska lära oss någonting nytt också. Mer om det lite senare. Tanken med kursen i stort är att ni ska få en inblick i hur det är att jobba i webbranschen. Få liksom som en liten försmak av arbetet som kommer att komma så att säga. I kursen så ska ni göra ett projekt och ni väljer själva vad det är för projekt som ni ska göra. Det här projektet vill vi definitivt att ni gör mot en extern part. Så Någon ni känner har säkerligen ett behov av en ny sajt. Det kan vara något företag eller någon förening eller vad vet jag. Någon extern part i alla fall. Vi vill nämligen väldigt gärna att det finns en så att säga uppdragsgivare med i bilden. Att ni utför ett arbete åt någon annan. Så att vi får det här uppdragsgivartänket. Det är väldigt viktigt nämligen att ha det. För när man arbetar just i webbranschen så gör man ju inte alltid sajter åt kompisen liksom eller åt frugan eller sådär. Så vi vill att ni har ett, en extern part att jobba emot. Det är mycket lärofyllt att kunna göra det nämligen. Det som ni gör det måste inte vara en jättestor grej. Ni behöver inte bygga ikea.se från grunden och uppåt liksom. Det måste inte vara något enormt stort som ni gör. Men ni har en hel kurs på er att ägna er åt just det här. Det är en kurs så ni ska ju lära er saker och ting. Utöver de här sakerna med att jobba mot en extern part så vill vi att ni dessutom gör någonting som ni kanske inte kan fullt ut just nu. Det kan exempelvis röra sig om att göra någon Wordpress-driven sida om ni kanske inte har jobbat så mycket med Wordpress ut. Eller kanske fördjupa sig lite mer inom HTML, CSS. kanske bygga något med Ionic eller React eller någon annan sån här grej. Gärna någonting lite nytt så att säga. Ni har ju lärt er en hel del saker om just webbdesign. Den här kursen är så pass fri att här får du möjligheten att lära dig det där lilla extra, den där grejen du vet som inte var med i utbildningen. Här får du tillfället att kunna specialisera dig på de sakerna och lära dig de sakerna som du kanske inte har fått lära dig under skolresans gång så att säga. Du får också träna på hur det är att jobba emot en extern uppdragsgivare. Det är inget krav för kursen att du måste hitta en extern part. Men det ger så mycket, mycket mer. Så... Ni ska, ni ska hitta en extern part och göra en sajt helt enkelt åt den här externa parten. Eller göra en del av en sajt åt den här externa parten. Det är ett stort arbete som ni ska göra i kursen och det är det som det är. Jag är ju såklart väldigt intresserad av att veta hur det går för er under tiden. Så av den anledningen så vill jag ha in en veckorapport. Eftersom kursen går på halvfart så blir det en veckorapport varannan vecka alltså. Det står i schemat, står det när de här veckorapporterna ska in och sådär. Jag vill att ni i de här veckorapporterna skriver hur veckan har förflutit. Ja, eftersom det är varannan vecka så blir det ju två veckor då men ni förstår. Jag vill veta hur arbetet har förflutit. Vad har ni stött på för problem? eller någonting som, som har hänt eller sådär? Hur förflyter, hur, hur ser era dagar ut liksom? Det är det jag vill veta. Jag vill kunna skapa mig en liten bild av hur det går för er under kursens gång så att säga. De här fem stycken veckorapporterna de är examinerande moment ihop med förarbetet, planeringsarbetet, när ni får reda på vad ni ska göra och slutprojektet som ni lämnar in. Men det kommer vi till strax. Som ni kanske har sett i schemat så har vi inte jättemycket schemaposter där. Vi har inga föreläsningar på kursen och anledningen är mycket enkel. Vi vet ju inte vad ni kommer att fördjupa er inom. Ni, någon kanske väljer att fördjupa sig inom Wordpress. Någon kanske vill göra teman till Wordpress. Någon vill göra en sajt för eh, en, en vad heter det? hästförening. Någon kanske eh, Jobbar ihop med en pizzeria. Någon kanske vill göra en mobil webbapp i Ionic, vad vet jag. Vi kan göra så många olika saker så av den anledningen så har vi inga föreläsningar på kursen. För vi kan liksom inte täcka in världen. Vi vet ju inte vad ni kommer att göra. Lärarna på kursen. Vi har jobbat allihopa inom webbranschen så vi vet lite hur det går till. Men det som vi vill att ni ska lära er också på den här kursen är att vi som är lärare Faktiskt inte kommer att vara med er hela livet under hela yrkeslivet i alla fall. Ni kommer inte alltid att ha en lärare som står bredvid som man kan fråga om det är någonting. En stor del av att arbeta i webbbranschen är att ta reda på hur man löser saker och ting. Att googla på hur man gör saker och ting. Att eh, att ställas inför nya problem och hitta en lösning på dem, det är den största delen av att jobba i webbranschen. Så här får ni också en lucka att träna på sådana saker. Vad ni väljer att fördjupa er på som sagt, det är valfritt. Vi som lärare kan ganska mycket inom webb. Vet jag faktiskt. Men, men tanken är ändå att vi ska inte kunna svara på alla frågor. Det finns jättemycket specifika frågor som vi inte kan svara på. Och då är det tur att ni är så driftiga själva att ni kan ta reda på svaret på det där. Våran högskola har ju profilen arbetsintegrerat lärande. Och den här kursen är en del av det. Att lära sig i arbetet. Mycket av handledningen går ut på att vi kanske hjälper er med att hur kan ni hjälpa er själva så att säga. Vi kommer antagligen inte ha så mycket handledning om av typen du har glömt ett semikolon på rad 138 utan snarare på de här och de här ställena kan man gå och söka mer hjälp eller så det här kan du få mer hjälp eller det här stället är ett bra ställe eller den här boken är en bra bok att läsa i det här ämnet. Så ja, På det sättet ungefär går det till. Eh, klienterna som ni ska jobba emot de får ni välja själva. Eh, så eran första uppgift i kursen är att ta reda på någon extern part att jobba emot. Jag har kört den här kursen i flera år och det funkar faktiskt förvånansvärt bra. Jag tror att förra året exempelvis så fick alla utom en eller två en extern part att jobba emot. Det var ganska många som läste kursen även förra året. Så Det där brukar inte vara problematiskt faktiskt med att hitta externa parter att eh, jobba emot. Det är väl i princip så att alla som ni känner är någonstans och de vill ha en sajt. Eller de har en sajt men de behöver en bättre sajt. Kanske finns det en sajt där UXen är helt kass och de behöver en insats där. Kanske känner ni någon som har en sajt som är jättebra men layouten är helt kass så det skulle behövas göras någonting åt det där. Alla behöver någonting så att säga. Eh. Vi som lärare kommer också att eh, trösta er, och stötta er och hjälpa er när den vanligaste grejen på jorden kommer upp. När ni kommer och säger följande. Min klient skulle skicka texter i måndags men jag har inte fått dem ännu. Eller, min klient skulle skicka bilder eller... Ja, det var två veckor sedan, jag har inte fått någonting. Eh, jag har gjort halva projektet och nu har klienten ändrat sig. Han vill ha en sån där grej istället. Alla de här sakerna hör till webbranschen. Det är 100 normalt att klienten ändrar sig halvvägs in i projektet. Eller ännu bättre, två veckor före inlämning. Att klienten ändrar sig fullständigt vad klienten ville ha. Eller att Ännu bättre, klienten skickar inga bilder. Ni frågar om bilder och en månad senare har ni fortfarande inte fått någonting. Sådana saker händer. och Den här kursen är en liten, en liten försmak av att sådana saker kan hända och kommer att hända. Det har hänt förut och det kommer att hända igen. Och Det är upp till er att helt enkelt hantera den situationen. Så den här kursen är väldigt arbetsintegrerad. Ni kommer att ställas inför situationer som som vi som lärare liksom aldrig skulle ens ha kunnat komma på och det är upp till er att helt enkelt lösa dem. Ni är väldigt fria under den här kursens gång så att säga. Jag tror att den här kursen kommer att flyta på alldeles strålande. Det brukar den göra. Vi har ju som ni märker inte speciellt mycket material på kursen. Och det är... Det är mycket på grund av det här att vi vet ju inte vad ni kommer att jobba med helt enkelt. Däremot så kommer vi att kunna hjälpa er en del på vägen. Vi är trots allt tre lärare på kursen så någonting hoppas jag att vi kommer att kunna hjälpa till med. Vi har ett forum för kursen. Forumet är ett fantastiskt bra ställe att bolla frågor, ställa frågor, få svar och så vidare. Antingen är det någon lärare som svarar eller så är det någon annan student som svarar. Så forumet är ett jättebra ställe att bolla sådana här idéer på. Eh, lite mer personlig naturfrågor så kan ni mejla till mig eller Patrik eller Jenny. Det märker ni allt eftersom. Eh, vi har några handledningstider i kursen. Kom gärna på handledningen och bolla lite frågor där också. Eh, så... Innan kursen så det som ska göras att ni först och främst ska hitta ett företag, en extern part att jobba emot. Och sen ska ni skriva en liten, en liten notis om vad det är för något ställe ni har hittat och vad ni hade tänkt att göra där. Och det ska lämnas in. Projektbeskrivning heter den där. Sedan sätter ni igång och jobbar och varannan vecka vill jag ha in en veckorapport om hur läget är för er. Sedan när kursen närmar sig slut och eh, ni har ätit julmat så kommer vi att ha en slutinlämning. Då lämnar ni in alla grejerna som ni har gjort under kursens gång. Eh, och hur, ja, det, är där som, det, det är på den som vi sätter betyget så att säga. Eh, för att få godkänt på kursen så ska veckorapporterna, projektbeskrivningen och slutinlämningen vara godkända och på slutinlämningen så kan man få ett VG också såklart. Så var det är de grejerna som ni ska göra. Så steg nummer ett är att hitta ett bolag att jobba emot och se till att fixa er en extern part och sen helt enkelt sätta igång och jobba med den här externa parten. Det finns som sagt lite handledning. Vi har ett forum och så där så vi kan bolla idéer så det här kommer att bli jättebra tror jag. Den här kursen brukar vara väldigt uppskattad. Vi har kört den många gånger tidigare. Eh, hur man bokar handledning? Ja, det gör man i Canvas genom att klicka på kalendern, klicka på kursen och klicka på den knappen hitta möte uppe till höger så hittar man tider för handledning. Rent generellt så är det väl kanske en sak som kan sägas. När ni ska göra det här projektet, ta er inte vatten över huvudet. Gör inte, gör inte en alldeles för stor grej av det. Sätt hellre ribban lite lägre och ge er själva den tid att kunna reflektera lite grann så att ni inte bara springer rätt in i ekorrhjulet och kör 100% tills inlämningen är klar. Spendera inte halva nätterna med att koda så det kliar i fingrarna. Lägg ribban hellre lite lägre och ge er själva tid att reflektera över hur har arbetet gått tycker jag. Vad har hänt? Vad har jag stött på? Hur löste jag det där? Funkade den här lösningen bra eller funkade den dåligt? Är det, är det här någonting jag kan ta med mig för framtiden eller ja. Hur verkar det helt enkelt? Det är inte ovanligt nämligen på den här kursen att eh, många tidigare studenter som har läst den har gjort Jätteenorma arbeten. Och det har slutat med att de har jobbat, jobbat som tokar för att få den färdig. Gör hellre så att du lägger ribban lite lägre och ger dig själv tid att reflektera lite grann. Mitt tips i alla fall. Så jag tror att det var det mesta jag hade tänkt att säga till er i början. Ut och hitta ett företag och jobba emot. Och ha en jätteskön tid på kursen och lär er massvis. Tack så mycket. Hej då!